Wormald, det är skitsvårt. Jag crash nu. Double. Nu ska vi se. Nej. Vattenfall. Det är bara den här lilla pissgrodan skadar mig. Men hoppa av! Pissgrod. Den vill inte hoppa av! Shit. Nej, då kastar han ut nya! Du måste döda den. Men han respawnade! Ja, du måste snabb upp! Snabb upp! Men vadå snabb upp? Ja, jag vet. Men ni vet, grejen med Megaman, det är så fort man blir skadad så pushas man en bit. Och det är som man dör typ hela tiden. Man skadas och blir man pushad av kanten. Bra. Nej, för svårt. Nej, nu tryckte jag kontroll alltid lite. Nej, det är allt enkelt. Ja, det är fullscreen. Nej.